Nu ligger annonsen ute på nätet och det börjar bli dags att ladda upp för visning. Inför visningen så kan du använda dig av samma tips och råd om stylingen som du fick av vår stylist tidigare. Sen när det väl är dags för visning så kommer mäklaren att hålla i den. Och vi på Bergmans Mäklarbyrå jobbar alltid med bokade visningar, vilket innebär att vi har namn och nummer på alla som kommer på visningen så att du kan känna dig trygg som säljare. Efter visningen så är det dags för budgivning. Och det är mäklaren som håller i budgivningen och mäklaren är även skyldig att framföra alla bud som kommer in till dig som säljare. Sen är det du som säljare som har helt fri prövningsrätt, vilket innebär att du väljer till vem, till vilket pris och när du vill sälja din bostad. Det innebär också att du behöver inte sälja till den som har lagt det högsta budet, utan du kan välja någon som kanske är två eller tre i budgivningen, även om det vanligaste är att den som har lagt det högsta budet får köpa.